titta på travar nu. Ja, men det här är helt underbart. Ja, elektriskt travare. Det här är jättejobbigt. Men känner du båten? Ja, och så viktigt med travaren, för det är verkligen gaspedalen. Och det är inte många standardbåtar i den här storleken som har det här. Jag tror faktiskt inte någon annan. Jag har aldrig sett det förr. Har en sån här elektrisk travare. Ja.